Kan man verkligen lära sig svenska utan lärare? Många människor har redan frågat mig det, och ärligt talat, jag har provat själv. Det enkla svaret är: ja, det går. Om du känner till rätt knep. Du kan lära dig bra svenska på några månader om du följer rätt metoder. I den här podden berättar jag vad du ska tänka på när du vill lära dig utan lärare. Jag visar vilka misstag du ska undvika och hur du behåller motivationen även när det känns svårt. Du lär dig hur du bygger ditt eget studiesystem, utan stress men med tydliga mål. Vi pratar om små steg som ger stor effekt. 10 minuter om dagen, korta samtal, enkla texter. Jag förklarar varför appar bara är verktyg och varför du måste uppleva språket i vardagen. Jag ger dig också tips om hur du verkligen kan känna språket i musik, serier och verkliga situationer. Den här podden är för alla som vill lära sig fritt, men ändå se resultat. Om du är redo att börja den här resan, stanna kvar. Du kan klara det. Många frågar mig om man verkligen kan lära sig svenska ordentligt utan lärare. Mitt svar är tydligt. Ja, det går. Men bara om du har struktur. Utan plan tappar du snabbt överblicken. I början är allt nytt, spännande och du har mycket energi. Men efter några veckor kommer vardagen. Du är trött, har lite tid och tänker inte idag. Just då hjälper struktur. Den ger dig stöd när motivationen saknas. Den blir din lärare, din plan och din vän. Jag ser många som studerar lite hur som helst. En dag en video, nästa dag några glosor, dagen efter ingenting. Det fungerar inte. Du behöver en tydlig rutin. Tänk. När lär du dig? Vad lär du dig? Och hur länge? Gör en plan. Till exempel, varje dag 20 minuter. Måndag glosor, tisdag lyssna, onsdag prata, torsdag läsa, fredag skriva. Så enkelt kan det vara. Det viktiga är att du gör det regelbundet. Hellre lite varje dag än mycket en gång i veckan. Små steg tar dig längre än stora hopp. Tänk att du planterar ett träd. Du vattnar lite varje dag. Efter ett år är det starkt. Om du bara vattnar en gång i månaden dör det. Så är det med ditt språk. Struktur hjälper dig att fortsätta. Du ser dina framsteg och känner motivation. Skriv in din studietid i kalendern som ett möte. Skriv ner vad du har lärt dig. Så blir du din egen lärare. Tips. Gör en tydlig plan för varje dag. Planera realistiskt, inte för mycket. Hellre 5 bra minuter än inga alls. Om du lär dig varje dag kommer du att se att det fungerar. Du kommer att vara stolt över dig själv, för du gjorde det ensam. Många elever frågar mig: hur vet jag om jag gör framsteg när jag lär mig ensam?
Den frågan är viktig, för man tror ofta att man inte kommer framåt. Man lär sig ord, lyssnar på poddar, läser texter. Men man märker inte genast resultatet. Det gör många frustrerade. Jag säger alltid: lärande är som träning. Du blir inte stark över en natt. Men om du tränar regelbundet blir du bättre, även om du inte ser det varje dag. Det är samma sak med svenska. När du lär dig själv måste du göra dina framsteg synliga. Annars känns det som om du står still. Ett enkelt sätt är att göra ett litet test varje vecka. Skriv en kort text om ditt liv, din vecka eller ett ämne du gillar. Gör det varje vecka. Läs dina gamla texter efter en månad och du kommer att bli förvånad över hur mycket bättre du har blivit. Du ser nya ord, bättre meningar, färre fel. Då ser du dina framsteg svart på vitt. Ett annat bra sätt är att spela in dig själv när du pratar. Prata fritt om ett ämne. Du kan berätta vad du har gjort, vad du planerar eller vad du tänker på. I början låter det kanske osäkert, men efter några veckor märker du skillnaden. Din röst blir tryggare, du gör färre pauser och hittar orden snabbare. Lyssna på dina inspelningar senare. Du kommer att höra hur du växer. Det ger mycket motivation. När du ser att du blir bättre vill du fortsätta. Tips: skriv en kort text varje vecka eller spela in din röst. Det tar bara några minuter, men förändrar hur du ser på dig själv. Du kommer att märka. Du lär dig verkligen. Och känslan av framsteg är det bästa med att lära sig. Många elever frågar mig: vad händer om jag gör fel? Jag hör den frågan ofta, och den visar att många är rädda för att göra misstag. Många vill börja prata först när de kan allt perfekt. Men det är omöjligt. Ingen pratar felfritt i början, inte ens med en lärare. Fel är normalt. Ännu mer, de är nödvändiga. Utan fel lär du dig ingenting. Fel visar dig var du kan växa. Om du aldrig gör fel, står du still. Jag säger alltid till mina elever: fel är din spegel. De visar vad du redan kan och vad du måste träna mer på. Jag minns en elev som aldrig ville prata. Hon var rädd att säga något fel. Hon väntade på att bli perfekt, men den dagen kom aldrig. Först när hon började prata hände något. Hon gjorde många fel, ja, men hon lärde sig snabbt. Idag pratar hon flytande och säkert. Varför? För att hon vågade. Fel är inte ett tecken på dumhet. De är ett tecken på mod. Du har försökt, och det är det viktigaste. När du pratar lär du dig. När du väntar förlorar du tid. Därför säger jag: gör fel, men lär av dem. Skriv ner dem, lyssna, rätta dig själv. Men var inte rädd. Varje fel tar dig framåt. Tänk att du är ett barn som lär sig cykla.
Du faller några gånger, men till slut cyklar du säkert. Så är det också med språk. Tips. Se fel som bevis på att du lär dig. Om du gör fel betyder det att du är aktiv. Du gör något, och just det är vägen till att verkligen lära sig svenska. Många säger till mig: Marcus, jag har ingen tid att studera. Min dag är full. Jag jobbar, jag har familj, jag är trött. När ska jag lära mig svenska? Jag förstår det. Livet är ofta stressigt. Men den goda nyheten är: du behöver inte mycket tid. 10 minuter om dagen räcker om du använder dem regelbundet. Det handlar inte om att studera länge. Det handlar om att ta små steg varje dag. Många tror att de måste sitta i 2 timmar, annars är det ingen idé. Det stämmer inte. Din hjärna lär sig bättre om du tränar ofta, men kort. Då stannar kunskapen kvar. Tänk på tandborstning. Du gör det kort varje dag, inte länge, 1 gång i månaden. Så är det också med studier. Hitta små stunder i vardagen. Lyssna på en svensk podd vid frukosten. Läs en kort text på bussen. Skriv 3 meningar om din dag innan du lägger dig. Det går överallt. Om du gör svenska till en del av din vardag lär du dig automatiskt. Du kan sätta ord på kylskåpet eller öva nya ord när du promenerar. Det viktiga är att du har kontakt med språket regelbundet. De små stunderna blir mycket tillsammans. Efter en månad är 10 minuter om dagen mer än 5 timmars studier. 5 timmar där du var aktiv. Och det känns bra. Du behöver ingen perfekt tid. Bara viljan att börja. Planera små fasta tider. Gärna samma tid varje dag. Då blir studier en vana. Tips. 10 minuter om dagen räcker om du gör det regelbundet. Fortsätt även när du är trött. 10 minuter finns alltid. Och om du gör det kommer du att märka. Du har faktiskt tid. Du använder den bara på ett nytt sätt. Många elever frågar mig: Marcus, hur behåller jag motivationen? Jag börjar alltid med energi, men efter några veckor tappar jag lusten. Det är helt normalt. Motivation är ingen ständig känsla. Den kommer och går. Många tror att man måste vara motiverad först för att kunna handla. Men ofta är det tvärtom. När du handlar kommer motivationen av sig själv. Det första steget är alltid det svåraste. När du börjar känner du snabbt en liten framgång och det ger dig energi till nästa steg. Därför säger jag: vänta inte på det perfekta ögonblicket. Börja bara, även om du inte har lust. 10 minuters studier är alltid bättre än inget. Efter de 10 minuterna märker du att det inte var så svårt. Och just där växer motivationen. Den kommer från handling. En annan viktig sak: sätt små mål som du kan nå. Om ditt mål är för stort känns det som ett berg.
Men om du delar upp det i små steg klarar du det. Säg inte, jag vill tala flytande svenska. Säg, den här veckan vill jag lära mig 10 nya ord eller ha ett kort samtal. När du lyckas, fira det. Var glad på riktigt. Skriv ner dina framsteg. Gör en lista på saker du redan kan. Då ser du svart på vitt att du blir bättre. Det ger mod att fortsätta. Motivation behöver synliga resultat. När du ser att du blir bättre vill du automatiskt mer. Och kom ihåg, bakslag är en del av lärandet. Det finns dagar då du inte har lust. Det är okej. Det viktiga är att du fortsätter efteråt. Ingen dag är perfekt, men varje dag räknas. Ge dig själv små belöningar för ditt arbete. Lyssna på din favoritlåt efter studierna eller drick en kopp gott kaffe. Då kopplar du studier till något positivt. Och viktigast av allt, kom alltid ihåg varför du lär dig svenska. Kanske vill du resa, hitta vänner eller bo i Sverige. Ditt varför är din motor. Skriv ner det och läs det när du är trött. Motivation är ingen magi. Den kommer från vana, små framgångar och glädjen i att lära sig. Tips: sätt små mål som du kan nå och fira varje framgång. Om du gör det märker du att motivation inte är en slump. Den föds när du fortsätter. Många elever säger till mig: Marcus, grammatik är svårt. Hur ska jag förstå den utan lärare? Mitt svar är enkelt. Du kan lära dig grammatik själv. Men du måste göra det på rätt sätt. Grammatik ska hjälpa dig, inte stoppa dig. Många gör misstaget att de vill lära sig alla regler innan de börjar prata. De tror att de måste veta allt innan de kan använda språket. Men så lär man sig inte. Grammatik är inget mål. Det är ett verktyg. Du använder den för att uttrycka dig bättre. Därför är det bäst att lära sig regler när du behöver dem. Om du vill säga en mening men inte vet hur, då är det rätt stund att lära dig regeln. Då stannar den kvar i huvudet, för du använder den direkt. Om du lär dig regler utan att använda dem, glömmer du snabbt. Jag ser ofta elever som kan mycket teori men inte vågar prata. De är rädda för fel, för de tänker: jag kan regeln, så jag får inte göra fel. Men det är fel tänkt. Grammatik ska hjälpa dig, inte hindra dig. Om du kopplar den till verkliga situationer blir den lätt. Läs enkla texter och se hur meningar är byggda. Lyssna på människor och skriv ner vanliga uttryck. Då lär du dig grammatik i sammanhang, inte bara ur tabeller. Det är mer naturligt och du minns bättre. Du behöver inte förstå allt direkt. Det viktiga är att du använder det. Skriv små exempel från din vardag. Till exempel: idag lärde jag mig hur man använder därför att. Skriv 3 egna meningar med det. Så blir grammatiken levande.
Tips. Lär dig regler när du behöver dem. Grammatik är inget berg. Det är din verktygslåda. Och varje verktyg hjälper dig att tala svenska tydligare och säkrare. Många elever säger till mig: Marcus, jag glömmer ord så snabbt. Jag lär mig dem, repeterar och några dagar senare är de borta. Det är helt normalt. Din hjärna minns inte ord om du bara läser dem. Orden måste leva. Du måste använda dem, annars försvinner de. Tänk på ord som frön. Om du bara håller dem i handen händer inget. Om du planterar dem, vattnar och tar hand om dem växer de. Så är det med ord. Du måste sätta dem i meningar så att de får rötter. När du lär dig ett nytt ord, skriv genast ett exempel med det. Ännu bättre. Berätta en liten historia. Om du lär dig ordet springa, säg inte bara springa betyder to run. Skriv: Jag springer varje morgon i parken. Eller: Min vän springer till jobbet. Då stannar ordet i minnet, för det hör ihop med en bild. Du kan också skriva små berättelser med 5 nya ord. Det låter enkelt, men det fungerar. Du hjälper hjärnan att koppla orden. Prata också. Använd nya ord i vardagen, även om det bara är en mening. Säg dem högt, upprepa dem ofta. Gör små kort eller använd appar, men kombinera dem med riktiga meningar. Bara då blir passiv kunskap aktiv. Glöm inte. Ord du använder stannar kvar. Ord du bara läser försvinner. Tips. Använd ord aktivt. Skriv meningar. Berätta historier. Gör dem till en del av ditt liv. När orden blir levande glömmer du dem inte. Många tror att man inte kan lära sig språk utan lärare. Men du har nu sett att det går. Du behöver bara struktur, tålamod och glädje. Du har lärt dig att små steg är viktigare än stora planer. Att 10 minuter om dagen ofta ger mer än 2 timmar en gång i månaden. Du vet nu att fel inte är fiender, utan vänner. De visar att du lär dig aktivt. Du har förstått att grammatik inte är ett mål, utan ett verktyg. Det hjälper dig att tala klarare när du lär dig det vid rätt tid. Du vet också att motivation inte faller från himlen. Den kommer när du handlar. Varje liten framgång ger ny energi. Och du vet nu att ord stannar bara när du använder dem i meningar, berättelser och samtal. Kanske tänker du nu: det låter enkelt, men klarar jag det verkligen ensam? Ja, du klarar det. Du har allt du behöver. Du behöver ingen perfekt plan, inga dyra kurser, ingen ständig kontroll. Du behöver bara nyfikenhet, mod och viljan att fortsätta. Språk lever i vardagen. Det växer när du använder det i köket, på promenaden, i samtal. Om du tar in svenska i ditt dagliga liv kommer du att se resultat, även utan lärare.
Nyckeln är inte tid utan regelbundenhet. Varje dag ett litet steg, det är vägen. Du är din egen lärare, din egen motivation. Och du kommer att bli förvånad över hur mycket du kan nå när du vågar börja. Så nästa gång du tänker att du inte har tid, plan eller kunskap, kom ihåg, varje minut räknas. Fortsätt bara. Dina framsteg är närmare än du tror. Jag blir glad om du tar med dig något från det här avsnittet. Skriv gärna vilket tips du vill prova först eller vilket som hjälpte dig mest. Och om du gillar det här avsnittet, ge mig en like eller följ podden så att du inte missar nya avsnitt. Då hjälper du också andra som lär sig svenska och kanske tvivlar på sig själva. Och nu min fråga till dig. Vilket litet steg tar du idag för att bli bättre på svenska?